Börja med att skära bort ändarna. Fortsätt med sidorna och om du vill så skär bort allt skal runt mitten av melonen. Dela den på mitten och placera ena halvan nedåt. Börja skär cirka 2 cm stora skivor och när du är klar med det här så vänd melonen och skär lika stora skivor tvärs över. Nu så får du bitar av vattenmelon som är perfekt för att hålla i samtidigt som det är lätt att äta utan att få vattenmelon i hela ansiktet.